Så kul att du är ICAs nya kock, Melissa. Ja, det ska bli så kul att inspirera kunder i vardagen. Och ta fram nya recept och ge smarta tips. Ja. Vet du förresten att mycket av smaken i koriander sitter i skälken. Så den ska man inte slänga. Nej. För det här med att slänga mat, det måste vi ju sluta upp med. Ja, det är intressant. Men nu var det ju faktiskt kunderna som du skulle inspirera. Har du tips på något vegetariskt recept? Ja, absolut. Du kan göra palackpaner, linsgryta, bönstroganoff, ratatouille, vegetarisk lasagne.